Jakob Johansson har varit ledare helgen, varit igång och tränat denna veckan. Hur är känslan i truppen? Känns bra tycker jag. Som du säger, det var lite skönt att få lite ledigt under helgen och få några dagar att koppla av efter många matcher på ganska kort tid den senaste tiden. Så det har varit skönt och nu har vi tränat på ordentligt så man är igång igen. Och nu är det egentligen bara att börja ladda inför söndagen. Så känslan är bra. Söndag är Elfsborg, 4 poäng före oss i tabellen. Känner man hur viktig matchen är? Jo, men det är klart. Det känns alltid som att det är viktiga matcher mot Elfsborg. Det brukar vara tajta matcher och bra spel. Mycket folk ofta, så det är klart att vi kommer vara taggade till 1000 på söndag. Och sen blir det ju lite en extra taggning just med tanke på att det är så pass tajt i tabellen. Ni har 3 raka segrar. Elfsborg på andra sidan. Ja, vad behövs göras för det ska bli den 4:e raka? Vi ska köra på, vi ska köra vårat spel. Det är klart att vi vet vilka vi möter och vi vet hur de brukar spela ungefär sådär. Men vi ska försöka köra vårat spel och gör vi det bra så vet vi att vi har bra chanser att få ett bra resultat på söndag. Så vi ska köra och se hur långt det räcker så får vi se hur det blir.